Och det är riktigt hårt, det är trångt i mitten där som gör att det blir riktigt svårt. Det är Jonathan som drar längs och spåret och går ut där. Samtidigt som det är riktigt mycket folk, så vi får se hur det går ut på den rakan här. Det är bra, Jona! Ja, Berit! Oj, det här är så hård racing. Hannes ligger fyra just nu, Erik femma. Fem, Erik försöker trycka sig förbi. Ja, Berit! Hela vägen! Vi letar på det som går förbi Jonathan. Som just nu ligger etta och det blir hårt i det sista. Och vi har tappat pedaler. Och det innebär nu att det är Andreas, Jonathan och sen är det då Martin, Erik.